Nej, under vatten nu. Nej. Jag är helt under vatten. Men Jalle måste jag säga också. Det blir lite lätt den här gången. Nej, jag dör nu. Vänta, vad? Ska jag släppa ut honom? Ja, släpp ut honom innan han drunknar. Drunknar. Jag måste repara. Jag dog. Va? Nej, skeppet! Fort, jo. Vatten! Jag håller på att reparera. Så... Det här är Kalles fel!